Innan vi kontrollerar trycket ska vi lufta alla radiatorer eller golvvärmeslingor i vårt system. Vår modul är försedd med en automatavluftare. Vi kontrollerar trycket i vårt system på manometern som sitter här. Det här gör vi lämpligast ett par gånger om året och speciellt inför den kalla årstiden på hösten. Trycket ska ligga inom intervallet 1 till 2 bar. Är trycket för lågt fyller vi på vatten i systemet till önskat tryck. Splitboksmodulen med inbyggt eltillskott är försedd med en tryckvakt som ger larm om systemtrycket sjunker under 0,5 bar.